Matte 1 och uppgiften är att vi ska ge exempel på ett påstående som kan stå efter pilen. Och då har vi en ekvivalenspil där ju. Det vill säga 3x minus 5 är lika med 25. Det ska kunna gå åt båda håll här. Och det är ju den pilen som vi har i vår lärobok. Då börjar vi med att räkna ut den här ekvationen. För att se vad x är. Så 3x minus 5 är lika med 25. Ja, vi rensar bort det som inte har med x att göra på vänster sida om likhetstecknet. Det vill säga minus 5 vill jag ha bort. Tillsätter jag plus 5 och det får jag göra om jag gör exakt likadant på höger sida. Och då gör jag det. Och det där blir ju 0. Så då har jag 3x kvar. Och det är lika med 25 plus 5 som är 30. Jag vill bara ha 1x kvar. Det vill säga jag vill ha bort den här trean. Då dividerar jag med 3. Och då måste jag göra likadant på höger sida om likhetstecknet. Och då blir x lika med 10 eftersom 30 delat på 3 är 10. Så en 10 ska detta vara lika, samma sak som. Alltså den här, det ska kunna gå åt båda håll. Och den där pilen den heter ju ekvivalenspil. Och det betyder att det går åt båda håll här. Detta blir lika mycket. Om x är 10, ja då kan vi, får vi det samma sak här om vi sätt in en 10 här så får vi att det är lika mycket på båda sidorna om likhetstecknet. I B, vinkeln V är lika med 100 grader. Och då är det bara från påstående 1 till påstående 2 vi ska ha. Det vill säga en pil som bara går åt det hållet. Så vinkeln ska vara 100 grader. Och alla trubbiga vinklar, här borde vi kunna hitta någon fråga med trubbiga vinklar. För trubbiga vinklar, de är större än 90 grader men mindre än 180 grader. Och om vinkeln är 100 grader så är det en trubbig vinkel. Men vi kan inte säga att alla trubbiga vinklar är 100 grader. För vi har andra trubbiga vinklar också. Vi har till exempel 110, 120, 130, massor med andra vinklar som är trubbiga. Därför måste vi bara sätta pilen här att vinkeln 100 grader är en trubbig vinkel. Men inte så att alla trubbiga vinklar är 100 grader. För då hade det varit en sån pil. Men det gäller ju inte. C, A, B, C, D är en rektangel. Ja, och vi ska hitta någon fråga med den där pilen. Alltså detta är en rektangel som leder till det här. Och då tänker jag att A, B, C, D är en fyrhörning. Det stämmer ju, men alla fyrhörningar är inte en rektangel. Det vill säga vi kan inte vända på att påstående 2 gäller med påstående 1. Så det måste bara vara en pil här. För en rektangel behöver, det är en fyrhörning, men alla fyrhörningar är inte rektanglar. I det, x upphöjt till 2 är lika med 25. Och det ska vara ekvivalens. Ja, då är det nästan det lättaste att det ska bli lika mycket här. Och om vi sätter dit x upphöjt till 2 plus 1 är lika med 26 så får vi samma sak. För om jag löser den här då tar jag ju minus 1 där och minus 1 på höger sida om likhetstecknet. Och då har jag ju x upphöjt till 2 är lika med 25. Så det är ett enkelt sätt att göra det på. Vinkelsumman i en polygon är 540 grader. Och då ska vi ha ekvivalenspil där. Och polygonen är en pentagon kan vi säga. Vinkel som är en triangel är 180 och fyrhörning 360. Sen har vi F, Kent är son till Göte och det ska vara ekvivalens här. Och då kan vi ju vända på detta att Göte är far till Kent. För det stämmer ju och då är ju också Kent sonen till Göte. Nu så skriver du av den här uppgiften i ditt kollegieblock, sen gör du om den om en liten stund.